Men våra vänner ringer och säger att han är ur form, att han tappat omdöme. Spårade ut lite. Han verkar inte ha någon koll längre. Däckarsjukan kallas det. Vad tänker du på? Sover du eller? Vad vill jag säga, gubben? Vi vill att du åker till Sharm el-Sheikh imorgon bitti. Biljetter och hotell är bokade. Allt du behöver göra är att ta kontakt med Kim och hälsa från oss. Kanske ta några digglektioner, vad vet jag. Du är bara där för att umgås och dicka. Kanske avgöra om han tappat förståndet eller inte. Semester.